Ja, vi är tillbaka. Och vi är tillbaka med ett avsnitt av att vi inte kan spela det spelet alls korrekt. Vi kollade precis på en video på någon som dödade spindel. Nej, vi gjorde inte alls det. Vi kollade precis på en video där det var en person som dödade spindelslynan. Och låt oss säga att vi är sjukt dåliga i jämförelse. Sjukt dåliga i jämförelse. Jämför med dig själv, jag är skitbra på det här spelet. Du? Kiss mig. Inte framför en flickvän, det blir bara weird. Okay. Jag har redan stånd som där. Ser du varför han ska smyga gärna varje dag? Han bara kommer fram till mig och bara, Anders, jag har stånd. Så jag bara, vad ska jag göra åt det? Han bara, rynka av. Va? Det händer bara på torsdagskvällen. Kom! Vad ser man den här då? Ah, fuck. Come again, son. Come again. Jag tänker göra nu. Jag tänker bara... Och så bara... Alltså jag får en skitkonstig reflex av att vilja kolla mobilen varje gång du använder den kraften. För det låter verkligen som att en mobil vibrerar på typ en säng. Hur går det? Så... Får kissa man ner så. Men rätt där. Skjut en i taget bara. Jag skjuter snabbt. För han hinner inte sluta vara invulnerable innan du skjuter nästa. Sådär. Ey! Han var precis där under. He came from a land down under. To put his horn in your plunder. Va? Yes, he had horns. He wanted to put it in your plunder. In your X. Cause X marks the spot. Yar. Donk. Donk. Alltså den här jävla fittan. Då till höger. Nähä. Vänster. Här måste vara en gång i dag där den alltså. Höger. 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 Okay. Alltså, får ändra riktning, jag blir galen. Frågan är, vad använder vi nu? Escape. Vad jävla fråga. Och så har inte ens vi is längre. Ska man gå tillbaka? Nej, det kan man ju inte. Elden då, det äts en lätt i alla fall. Men... Vi har inte tid nog att kunna döda den med elden men när den är nere. Tornado fungerar ganska okej också. Den har gjort det va? Mm. Det är bara den delen av att man alltid blir prickad när de kommer ner som gör en så jävla arg, för den gör ingenting i skada. Eller gjorde ingenting mot den här. Använd tornaden då. Vänta tills hon kommer ner halvvägs innan du byter riktning. Mm.
Och så här, dasha en och så beat till andra. Det är fan inte rättvist alltså. Det här spelet är inte rättvist alltså. Wow, första gången hon inte ens försöker. om jag fick Sam, jag lovar, alltså hål där borta skulle det finnas. Ja, ja. Jag känner samma sak. Kukboss alltså. Ah. What? Men. Jävlar vad en bara. Alltså det här är så jävla skitsnack. Alltså det här är en 50-50% chans för den här gången. Ja. Jag vet inte om man kan läsa hennes walking nu. Walking Putin. Eller med hennes liksom vart hon går någonstans. Jag vet inte om man kan läsa av den. Okej. Okay. Vet du hur? Nej. Märker du allt att det finns gröna linjer i bakgrunden? Har du inte sett dem fram tills nu? Oh, nej, jag tänkte inte på det. Ja, jag jag är mörkt färgblind mot grönt. Jag är mörkt färgblind mot grönt, vet du det? Jag koncentrerar mig fett mycket bara. I see lines in the building. Jag ser linjer bara, jag fattar inte vad det är för några linjer, men sen så bara, de har funnits där sen första gången. Alltså de har alltid funnits där. What the fuck? Men de byter ju alltid, vet du. Ja, ja, de byter ju mönster varje gång, men det hjälper inte för att alltså du måste tänka så jävla snabbt. Det går inte. Jag hade inte kunnat sagt det där till mig innan. Ja, men vi trodde att du såg. Jag kan inte se det där. Jag kan inte se. Ja, hur skulle vi veta att du inte såg? Vi frågar Anders, så ser vi att det där rör sig bara. Nej, jag ser inte det. Tack för att ni sa till mig. Jävla arslen. Jag hade ingen jävla aning alltså. Oh my god. Okej, välkommen tillbaka till idag. Åh, shit alltså. Kukbossen. Det här är värre än armadillon. För armadillon så kunde man åtminstone komma nära. Det här är så här. Du ser den gröna strecken. Men jag missade bara, det är bara det. Inte skjuta på ett så bra förlorar kraften för att få snabbt oss. Nej, nej, ofta! Yep. Jag fick damage. Mm.
slut. Här var livet nu. Oh! Åh! Åh! Sam, är det här? Är det här ett? Är det här det? Nej! Sen sätter vi behöver göra om det igen sen efter, eller hur? Om vi dör någon till, eller? Åh, oh, herregud. Och där var miniboss, helvete. Fuck me. Dina grannar kom bara. Oh, va? Va? Du sa att det var miniboss? Ja, det var miniboss. Nu då? Vi får inte reda på det i nästa avsnitt. Va? Sam, what? Det är inte riktigt sista också. Det där var mer en intermission om att du skulle döda den där lila snubben. Eller hur min mobil säger, klockan är 16.38 Vårby och sen 17.38 Vårby gård. Jag antar att den klockan är halv... 17.38. Det är för fan 9 grader ute!